detta istället. Vadå, vad är det? Är det märkligt? För varje gång jag träffar dig ser du lite bättre ut. Det är märkligt, för varje gång jag träffar dig är du lite fullare. Åh, oh, tack! I ryggen! Yes! Och sköt mig i ryggen som värsta linjan! Hur går texten i Min blomstertid nu kommer? Med list och fägring stor. Sensuella Isabella. Fan vad du är cool. Sensuella Isabella. Jag snurrar runt ditt finger och trillar rakt ner i din fälla.